Tänä aamuna Huomenta Suomessa on keskusteltu muun muassa siitä, kuinka Suomi on teknologian ihmemaa. Ja siitähän nuo kännykkäuutisetkin hetki sitten kertoivat. Meillä kaikilla on kätemme jatkeena kännykkä. Olemmeko tulossa liian teknologia-riippuvaisiksi? Mikä on tekniikan ja teknologian rooli ihmisen elämässä? Tätä aihetta käsittelee hyvin kiintoisalla tavalla näyttelyssään taiteilija Fredrik Illiart. God morgon. God morgon. Bonjour. Fredrikin teokset ovat reheviä, värikkäitä, humoristisia, mielikuvituksellisia ja Galleria Primaverassa Helsingissä on esillä öljymaalauksia, veistoksia ja pari graafista teosta. Ihminen on siis näissä teoksissa teknologian puristuksissa. Voisimme katsoa muutaman kuvan tähän väliin, että pääsemme vauhtiin ja näette, mitä todella tarkoitan. Kumpi siis voittaa tämän taistelun? Här är människan och teknologi. Ja, Vem vinner eller kan de existera tillsammans i fred? ja, det är ingen som vinner. Det är enda som de vinner någonting i alla fall. Det är ingen kamp direkt. Det som vinner så är det kanske en bättre befinnande, en existentiell befinnande. Det är en kamp mellan människans tankar och känslor och emotionella känslor och mitten teknologi och tekniken också, kan man säga. Men det är alltid mannen eller människan som gör saker, så det kan de i alla fall lite grann styra det hela. Asiat ovat kuitenkin ihmisen kädessä, silloinkin kun se olisi kännykkä, joka on ihmisen kädessä, ja varsinaisesta taistelusta ei siinä mielessä voi puhua, koska ihminenhän tätä teknologiaa kuitenkin pyörittää, vakuuttaa baskilaissyntyinen, ruotsalaistunut ranskalaistaiteilijamme. Ovatko kuvataiteet ja tiede minkäänlaisessa ristiriidassa? Suomessahan tosiaan puhutaan paljon siitä, kuinka voimavaroja pitäisi keskittää, vaikkapa koulussa pois taide- ja taitoaineista, ja teollisuus vaatii vahvasti luonnontieteitä ja matematiikkaa, niin kuin tänä aamuna Huomenta Suomessakin huomasitte tuosta VTT-aiheisesta keskustelusta. Så finns det är konsten och vetenskapen i samklang? Ja, oftast när man pratar om konst och vetenskap i samklang, då det är alltid för vetenskapens intresse. Man pratar mycket om teknologi, idé, musik, design och funktion i generellt inom maskineri och ingenjörkonsten då. Men jag tyckte alltid för vetenskapsintresse som har odlat det. Jag tycker den emotionella och den konstnärliga måste också säga sitt ord också. Och oftast den är lite glömt också. Det är klart i mitt bildspråk jag har överdrivit lite grann och prioriterat de emotionella aspekterna i det hela. Och jag tycker att det kan kanske bidra på något sätt att kanske man har lite mer respekt för människan med sin emotion. Att kunna hantera den på olika sätt och inte bara sin fysik, sin mekanik kan man säga. Och människan som en slags robot som går som är styrd av samhället och livet också. Den människan känner och den har starka känslor som tycker är viktigt att känna till och veta hur de reagerar också. Och jag tycker bildspråk är ett ganska enkelt sätt att förklara detta. No. Vieraamme totesi, niin kuin kunnon taiteilijan toki tuleekin, että taide ja tiede ovat siinä mielessä vähän ristiriidassa, että vaikka tiede hyödyntääkin taidetta, mitä olisi vaikka Nokia ilman hyvää design-kuorta, niin siitä huolimatta taiteen emotionaalinen puoli, se kuinka tärkeää taiteet ovat meidän tunteillemme, ei läheskään riittävästi tule esille. Tätä puolta Fredrik korostaa töissään hyvin voimakkaasti sitä, että molempia tarvitaan ja varsinkin tunteet ovat ihmisille tärkeitä ja taide on arvo sinänsä, ei pelkkä tiede ihmiselle mihinkään riitä. Tämä keksintöjen maailma on näyttely, missä materia, tekniset, elektroniset keksinnöt ovat todellakin ihmisen eräänlaisia ulokkeita. Olemmeko siis muuttumassa kädettömiksi ilman kännykkää, päättömiksi ilman tietokonetta? Är man för teknik och pryfixerad? Ja, det tycker jag alldeles för mycket faktiskt. Man har många olika sorters stereo, bilradio, mobiltelefoner och allting. En mängd olika produkter som finns runt omkring. Och jag tycker att det är nästan onödigt.
och alldeles för mycket. Det verkar som man inte hittat sin känsla någonstans i alla de här prylar. Och jag tycker att man kan döda till och med nästan en annan människa för att skaffa sig en dyr pryl eller en dyr teknologi. Så hur mycket människans värde är egentligen på slutändan? Och det är alldeles förskräckligt tycker jag. Människan har funnits i många generationer, i många tusen år och fortfarande har inte så stor kännedom över det psykologiska i människan. Och det är det vi frågar oss dagligen, relationellt, emotionellt, dagligen. Vi frågar oss hur kan vi hantera vår relation med en annan människa. Och det finns ingen konkreta fråga på det. Det finns många andra konkreta frågor på den tekniska som underlättar existensen och som i och för sig är bra också. Men jag tycker vi kommer i en civilisation och man behöver inte kanske upprepa sig med sina uppfinningar. Jag tycker man kan forska lite mer på människans känslor och emotion. I mina ögon skulle minska våldet och aggression hos människan när det finns en bättre förstånd av sina tankar. Och mitt bildspråk som jag sa tidigare, det är en slags överdrivet för att tydliggöra den här idén också. Även om det ser lite komplicerat kanske i första aspekten. Man tar sig tid att titta på dem, då förstår man lite bättre. Vieraamme on kauhistunut siitä, kuinka paljon nykyihmiset ovat kiinni erilaisissa koneissa ja masinoissa, tuntematta ollenkaan omia tunteitaan, tuntemuksiaan. Hänen mukaansa, mikäli ihminen oppisi kokemaan omat fiiliksensä paremmin, hän todennäköisesti hallitsisi tunteitaan paremmin monissa muissakin asioissa, vaikkapa kriisitilanteessa niin, että ihminen ei niin helposti turvautuisi väkivaltaan, jos hän olisi omien tunteidensa herra. Koneista ei näihin asioihin nimittäin löydy vastausta. Så är du teknikuppfixerad? No, absolut inte. Bara som alla. Jag har mina stereo och tv och allting. Men jag letar inte efter den mest utvecklade. Jag satsar allting för emotionella och känslor. Känslor och tankar också. Kunskap av tankar också. Det är viktigt. Och historien också förstås har en stor betydelse i ett sammanhang. Alltså det hjälper att förstå oss bättre hur vi har utvecklat i en civilisation också. Med prylfixerat är jag inte alls. Och även om jag har tydligt i mina bilder, det finns mycket prylar. Ja. Det kryllar och prylar kan man säga. Det är för att komma i ett värld av uppfinningar som jag var intresserad. Analysera deras relation till människan. Och jag kan kort säga att kanske att numera man har uppskattat den effekten av estetik i saker och ting inom design, arkitektur och nu har vi kämpat med våra penslar och vanliga traditionella verktyg för att tydliggöra det här att estetik det är en funktion också. Tekniken är en funktion, men estetik också har sin funktion också. Och märker nu mer och mer att det är mycket viktigt att lägga märke på att det är vackert. Det ger en vacker känsla, skön känsla. Och man trivs bättre också med det också. Vieraamme vakuutti, että hän ei itse ole mitenkään vekotin riippuvainen. Hänellä on TV:nsä ja stereonsa, joita hän seuraa, ja vaikka noissa teoksissa nähdään paljon erilaisia vimpaimia ja vekottimia, niin ne eivät kuitenkaan tule välttämättä hänen omasta kodistaan tai hänen omista hoteistaan. Iri Art korostaa sitä, että ihmisen ympäristö on tärkeä, ympäristön kauneus, se estetiikka, mitä ympäristöstä voidaan ammentaa, se rakennettu ympäristö, arkkitehtuuri, mitä meillä on ympärillämme, voi antaa meille ihmisille paljon, ei pelkästään se design, joka kännykässä mahdollisesti toimii mainiosti. Iri Art on tehnyt useita teemanäyttelyitä ja tutkinut siis paitsi keksintöjä, myös luonnonvoimia, luonnon ilmiöitä, keksintöjä, materiaa. Mikä mahtaisi olla tämän seuraavan taiteellisen tutkimuksen kohde? Du har gjort massor av temautställningar, naturkrafter, naturfenomen, uppfinningar. Vad blir
efter det här? Ja, nu har jag lite problem kan jag säga. Jag har tänkt på det hela tiden. Jag har inte hittat faktiskt alla utställningar som jag har gjort intills har haft en slags följd av varandra och en utveckling från en analys av naturkrafter till uppfinningsvärlden. Det är ungefär som det gick i civilisationen också. Men nu vet jag inte faktiskt vad det ska leda till egentligen och jag håller på att forska lite vidare. Jag har sett att det är mycket uppfinningar som handlar om optiken till exempel. Människan är lite överraskad över vad man ser. Och man ser mycket videokamera, olika projektor, tv och allting hänger på optiken. Hur man ser verkligheten och sin omgivning också. Och om man har hittat massa olika maskiner för det. Titta under vattnet, titta upp i rymden, titta mycket nära i materian. Och det där började jag mitt material. Det är därför jag kallade utställningen bland annat där titeln heter materialisation då. Men och då människor vill förstå vad de ser, vill förstå den verkligheten där de upplever också. Och man kommer med olika översättningar av verkligheten, olika upprepningar och kopior av verkligheten som jag tycker det är lite förfalskade på något sätt. Till exempel en bild i en tv, den är begränsad i sin storlek, den är lite tillförd på något sätt att det finns en belysning, kan ändra färgen och så vidare. Men vem kan säga att det vi ser är den verkligheten? Och bland annat jag tänkte en konkret... Tiden har gått slut. Jag måste översätta här. Okei. Kun kysyin, mitä tämän jälkeen tulee, vieraamme tosiaan hän ei todellakaan tiedä. Tähän mennessä ollaan menty kronologisessa järjestyksessä ihmiskunnan historiasta. On keksitty luonnontieteet ja sen jälkeen siitä erilaisia kehitelmiä. Ja nyt mahdollisesti seuraava aihe voisi liittyä vaikkapa optiikkaan, jota nähdään hyvin monissa eri paikoissa. Ei muuta kuin katsomaan tämä näyttelygalleria Primaveraan taiteilijalta, joka on viihtynyt jo 16 vuotta Ruotsissa. Tack så mycket. Tack så mycket.